det var sommar. Inte riktigt, riktigt över. Men nu kör vi den här låten. Så ni som kan, var med då. Ja! Vad heter hon i efternamn nu igen då? Mm. Emma Bogren! Fantastiskt kul! Vilka härliga möten! Verkligen. Vi har roligt på våra möten hörni. Supporter på väg upp. Nu ska vi gospel igen. Ja! Inte för att jag klagar för att du har kört din grej. Det var inte så. Men du tar inte... Ja, han lyssnar inte. Nej, han pratar...